Yo, what's up YouTube? Hur mår du idag? Hoppas ni mår. Inget är samlat. Sven, Leo. Blöt! Och sen Gustav. Idag har vi kommit till Pizza Hut. Det kommer bli fett nice. Det finns kebabpizza lite blandat. Kebaben är god här, men det är inte den man ska ta på Pizza Hut. Vadå då? Man ska ta den andra. Vilken? Den här med pepperoni typ. Teo. Jag har tagit kebabpizza på Pizza Hut förut, den är riktigt god så... Kebaben är god här, men det är inte den man ska ta på Pizza Hut. Kebaben är god här, men det är inte den man ska ta på Pizza Hut. Kebaben är god här, men det är inte den man ska ta på Pizza Hut. Kebaben är god här, men det är inte... What up YouTube? Vad blir det för lunch? Potatis! Okej, tack! Äntligen hemma och... Men jag är tyvärr inte hemma, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Först måste jag byta om. Så. Så. Okej, Ron, that was a good try. Vi ser vad vi har mellanmål. Chips. Vi var lite nyttig den här gången. Ta den här. Perfekta mackan. Den här gången. Wait, what? Oj, Sigga. Du, hittar mig här. På Svante. Oh, prank. Svante. Du prankade en prankster för fan. Nej, det kändes inte roligt. Men ett varv till så har jag kört med 10. Ja, schysst. What up YouTube? Hoppas ni mår fett bra idag. Tja Gustav! Tja! Tja Sven, läget? Tja, det är bra. Nice. Och så har vi Gustav här. Ja, that's a time lapse. Okej, du som kan finska. Hur säger man? Jag heter Jonas och jag gillar att spela fotboll. My name is Jeff. Okej. Så, nu var vi här. Morgon ska den lägga. Jag har beställt en caesarsallad. Den här gången. Det blir Pepsi för min del. Leo, nej för dig. Är det nice med Pepsi eller? Ja, det är. Sådär, maten klar. Good times. Var det gott då? Ja. Nice. Har du tagit in två Pepsi? Mm. Jag har tagit in en. Två. Good times. Nästa. Så, vad skulle vi köra nu? Minigolf! De där bara snackar, de vet att jag är bäst. Vi är bäst, de vet att jag är bäst. Nej! Är du seriös? Alltså, vad? Köket, den är... Tredje försöket. Just det. Tredje. Ja, nu är det bara vänta. Nej. Nu kör vi. Ja, det ser ut att vara klar nu i alla fall. Ja. Ska du ha lite extra mjölk eller? Äntligen. Här, försöken. Lite. Fail. Äntligen. Där, då är jag tillbaka.
Och nu är det dags att avrunda det här, så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp videon. Glöm inte att subscriba om ni inte redan har gjort det. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra.